hur fungerar människans uppmärksamhet och hur kan vi hjälpa till att det blir så bra som möjligt. Alltså hur kan vi bygga teknik och omvärlden så att det funkar för människans behov. Det är i grunden de frågeställningar som binder samman psykologen Katja Kirchers forskning på VTI. Nyckelord, uppmärksamhet och distraktion i trafiken. Vi är kanske mer intresserade av hur gör man när det går bra jämfört med hur gör man när det går snett. För det finns massor med olika sätt att göra bra. Vi tittar på två representativa projekt som Katja jobbar med. Det ena handlar om cyklister med mobiltelefon i trafiken. Det har visat sig att olyckssiffrorna för cyklister inte går ner på samma sätt som för bilister. Så frågan är, vilka strategier använder man? Testpersoner har fått bära speciella glasögon och så har Katja och hennes medarbetare kunnat mäta blickriktningen. På så sätt har man konstaterat hur trafikanterna riktat sin uppmärksamhet. Då ville vi kolla om det är någon skillnad i beteende, hur man gör när man blir uppringd eller när det kommer ett sms jämfört med att man själv är den som initierar. Då såg vi ju sen att det är skillnad, så att man har ju mer möjlighet att förbereda sig och att välja en bra plats och vara lite strategisk i hur man lägger upp det hela. Resultaten då? Ja, strategierna var olika. Ungefär en fjärdedel stannade för att lösa de flesta uppgifterna. Och det är ju kanske när man känner att man inte riktigt fixar att cykla och använder telefonen samtidigt. Vi hade väl en genomsnittshastighet på dem som var kring 18-19 och sånt. Och så sakta man ner med 5 km i timmen oberoende av vad man gör, om det är sms eller telefon. Alltså medan man fipplar eller kollar på nätet. En notering som Katja och hennes medarbetare har gjort är att ögonen faktiskt inte bara koncentrerar sig på trafiken. Då ser man ju här på den här gröna pricken vart cyklisten tittar, och så tittar han på cykelvägen. Så en liten snabb blick över på trafiken på vägen där, tittar han lite på trädet. Så att det är inte att man alltid tittar på någonting som är direkt trafikrelevant. Nej. Utan som kan vara av allmänt intresse för cyklisten eller att det bara råkar finnas där. Och när vi sen jämförde de blickar med när man cyklar med telefon, så ser vi att dessa blickar som är riktade mot annat, de försvinner. De är riktade till telefonen istället. Det andra av Katjas projekt handlar om att utvärdera en applikation som ska hjälpa bilförare att köra bränslesnålt. Det som vi kommer att göra är att utvärdera blickbeteendet av föraren för att se hur man interagerar visuellt med systemet. Testbilen är utrustad med mängder av teknik, bland annat flera kameror som både registrerar förarens ögonrörelser och den miljö som bilen färdas i. Nu när jag tittar framåt så visas det på skärmen att jag tittar framåt. Och när jag tittar på hastighetsmätaren eller på telefonen och speglarna, så att man ser om de viktiga blickarna på trafiken är kvar. Appen är uppbyggd så att föraren får poäng för hur bränslesnål körningen i själva verket är. Men det viktigaste för Katjas del är att studera uppmärksamheten i olika trafiksammanhang. Vi är ju intresserade av att ge en bra definition av vad som är distraktion, så att man inte i efterhand behöver lägga skulden på någon. Vi är ju människor, så att det är omöjligt egentligen att hålla uppmärksamheten hela tiden på en och samma sak. Och då måste det vara någon viss rimlighet i det. Vi vill förstå hur vi som förare fungerar och vad kan man kräva av oss. Och vad måste systemet se till att det hela blir bra. Katja menar att vi inte får uppfattas som supermänniskor i trafiken. Det behövs stöd av olika slag. Hur man bygger vägen, hur man informerar. Alltså, men det kan mycket väl vara teknik också som antingen som finns i bilen eller som finns i telefonen eller som finns i omvärlden eller någon annanstans som vi inte ens vet ännu.